När väckelsen kommer, gör den, kanske någon funderar. Ja, den kommer att komma. Jag hävdade redan så här i början. Den kommer att komma igen. Precis som Dennis var inne på. Och den kommer att hända i Sverige. Det är det viktigaste jag vill säga idag. Sen ska jag säga massa saker nu som leder fram till det igen i slutet. Men det är det som, det som är inledningen. Och det huvudsakliga idag. Upplägget för budskapet som jag delar idag är att jag kommer nu först att läsa lite grann ur Bibeln, lite exempel. Jag kommer att lyfta fram lite exempel i vår tid. Och sen så kommer jag att samtala en stund med Marie Apelborg som ska få berätta vad Gud har gjort i hennes liv. Och sen så kommer jag göra en avslutning med lite praktiska råd, kanske ett eller annat, hur vi kan tänka, hur vi kan förbereda oss på väckelse. Och sen ska jag låta Birger Skoglund få avslutningsordet på video. Så ser det ut idag. Jag hoppas det upplägget är okej, för det är så jag kommer att köra i alla fall. Jag ska inleda och läsa och dela några tankar kring en bibeltext. Jag har en uppfattning av att det här textsammanhanget kanske man inte talar, predikar om jättemycket. Jag ska läsa ifrån Johannes evangeliet kapitel 5 och vers 1-9. Texten kommer att finnas med på skärmen här så ni kan följa med. Och den här, idag så läser jag från Kärnbibelns översättning, en lite nyare svensk översättning. Där står det så här. Därefter inföll en av judarnas högtider och Jesus gick upp till Jerusalem. Nu finns det i Jerusalem vid fårporten en damm som på hebreiska kallas Betesda, som har 5 pelargångar. Och i dessa låg alltid många sjuka människor, blinda, halta, paralyserade. De väntade på att vattnet skulle komma i rörelse. En ängel steg ner i dammen vid en bestämd tid och rörde upp vattnet. Den som då först steg ner i vattnet sedan det hade satts i rörelse blev frisk, vilken sjukdom han än hade. En man var där som hade varit sjuk i 38 år. När Jesus såg honom ligga där och visste att han varit sjuk så länge, så frågade Jesus honom, vill du bli frisk? Den sjuke svarade, Herre, jag har ingen som hjälper mig ner i dammen när vattnet rör sig. När jag själv försöker ta mig ner kommer någon annan före mig. Jesus sa till honom, res dig upp, ta din bädd och gå. På en gång blev mannen helad och tog sin bädd och gick. Beroende på vilken bibelöversättning du har så skiljer det ifall den här vers 4, den här texten om ängeln, finns med eller inte. Den finns inte med i alla bibelöversättningar. Ofta dock så finns det med som en fotnot, en hänvisning. Det handlar bara lite kort i de första tidiga manuskripten som man hittade av Johannes evangeliet, så fanns inte den grejen med. Utan man tänker att det kan eventuellt vara ett senare tillägg. Hur som helst så har det ingen större betydelse om det var en ängel eller inte, tänker jag, som fick det här vattnet i den här källan att komma i rörelse. Textsammanhanget, det är lite besynnerligt oavsett vad det var som orsakade det. Många sjuka låg vid Betesda-dammen och de väntade på att vattnet i dammen skulle komma i rörelse. Och det skedde varje dag vid en viss tidpunkt. Och när det hände så fanns en helande närvaro på den platsen i dammen. Och den första som steg ner i vattnet, stod det, så blev frisk. Många frågor. Varför skedde det här? Och varför var det bara den första som steg ner i vattnet som blev frisk? Och den här mannen som hade varit sjuk i 38 år och som inte blev frisk för att det var alltid någon annan som han före ner i vattnet när det kom i rörelse. Varför? Jag tycker det finns många frågor kring den här texten. Jag har funderat under veckan. Och jag har bett och läst bibelkommentarer och jag vet inte om jag har blivit jättemycket klokare. Den här texten tycker jag ändå förblir något av ett mysterium. Och det kanske inte är något problem. Allt som har med Gud att göra så ska vi nu inte kunna förstå och greppa när det kommer till hans verk.
Herrens vägar är, som vi säger, trots allt ibland förunderliga. Det går inte helt och hållet att få grepp om. Men jag tänker att den här texten har en viktig poäng, och det är att skeendet som händer i Betesda-dammen så är ett verk av Gud. Det är det viktiga. Det är huvudbudskapet. Det som händer, det händer för att Gud väljer att det här låter, att det här får ske. Det går inte att skapa på ett mänskligt vis. Det går inte att kontrollera på ett mänskligt sätt. Gud väljer att det här ska få ske, och då blir det så. Take it or leave it är som lite människans möjligheter. Om återkommande på flera ställen att Gud har makt, som vi sjöng. Och han är den som håller i taktpinnen. Han är den som styr. Ingen människa, ingen omständighet kan som betvinga honom eller hans vilja. Han kan inte styras. Han är den som styr. Han är skaparen. Vi är hans verk. Vi är hans skapelse. Och det är det här maktförhållandet som vi har att förhålla oss till. Han är nummer ett. Det handlar trots allt om herrars herre och kungars kung. Universums skapare. Alltings upprätthållare. Jesaja bok är en bok i Bibeln som avlägger vittnesmål om det här, om Guds makt och Guds storhet. Och just Guds förmåga att besluta själv och bestämma vad han vill göra. Och att han gör som han vill. Jag ska läsa två sammanhang från kapitel 43 och 45 som visar på det här. Ifrån kapitel 43, Jesaja 10-13. Så står det: Ni är mina vittnen, säger Herren, och min tjänare som jag har utvalt, för att ni ska känna igen och tro på mig och förstå att jag är. För mig blev ingen Gud formad, och efter mig ska ingen Gud komma. Jag är Herren. Förutom mig finns ingen frälsare, det är jag som har förutsagt och frälst och förkunnat. Ingen främmande Gud ibland er. Ni är mina vittnen, säger Herren, och jag är Gud. Jag är redan från första dagen. Ingen kan rädda ur min hand. När jag vill göra något, vem kan då hindra det? Från kapitel 46. Kom ihåg det som har hänt för länge sedan. För jag är Gud, och det finns ingen annan Gud, ingen som jag. Jag förkunnar från början vad som ska komma, och långt i förväg det som inte har skett. Jag säger, mitt beslut ska förverkligas. Allt vad jag vill kommer jag att göra. Jag kallar på örnen från öster, från fjärran land, en man som verkställer mitt beslut. Vad jag talat låter jag ske. Vad jag beslutat utför jag. Det är Gud. Sådan är våran Gud. Han är densamma idag. Han är stor, han är större än allt. Och det är Gud som gör verket, sitt verk. Vad jag beslutat utför jag, när jag vill göra något, vem kan då hindra det? Temat idag så är väckelse. Och det är ett ord som vi inte hittar någonstans i Bibeln, just det uttrycket. Dock så är det ju ett sentida uttryck för att försöka fånga och förklara ett skeende, vad som händer när Gud är i rörelse, när Gud verkar. Och när Gud på ett särskilt sätt är i rörelse, och människor och sammanhang som kommer i närheten av den rörelsen blir förvandlade. Och sådana tillfällen kan vi läsa om i Bibeln. Sådana tillfällen så har inträffat i historien på många olika platser ute över världen, också i Sverige. Och jag tänkte bara nämna här ett ganska nyligt exempel som jag tror också många av er känner till och hört talas om. För drygt ett år sedan så hände det en sak i Kentucky i USA, en stad som heter Wilmore, på ett universitet som heter Ashbury. Någonting som skulle bli känt som Ashbury-väckelsen, the Ashbury Revival. Den 8 februari 2023
Så efter en samling i en gudstjänstlokal på universitetet så hände det någonting speciellt i rummet. Det uppstod en rörelse. Gud kom på besök på ett särskilt sätt. Och närvaron av honom själv så märktes tydligt av, och det var ett skeende som varade konstant i ungefär 2 veckor. Den 8 februari 2023 så hölls en andaktsstund i en gudstjänstlokal i en av universitetets byggnader. En studentpastor som heter Zach Mearcrebs, han höll en knappt 15 minuter andakt, bibelutläggning med utgångspunkt i kapitel 12 i Romarbrevet. Ett kapitel som mycket handlar om och visar på att det är naturligt att den kristna tron också tar sig konkreta uttryck i den troendes liv. Och bland annat så finns det i kapitel 12 i Romarbrevet en tydlig uppmaning om att det är viktigt att vi tar till oss av Guds kärlek i våra liv. För att kunna ge den kärleken vidare till andra. Och pastor Zach, han talar lugnt men ändå uppfordrande med ett särskilt fokus just på att det är så viktigt för oss kristna att vi själva öppnar oss för Guds kärlek i våra egna liv. Och är villiga att ta emot den kärleken som Gud har till oss, har för oss. Och det är ju en förutsättning för att kunna ge den kärleken vidare till någon annan, till omvärlden. Vi kan ju inte dela med oss av någonting som vi inte har eller själva har upplevt. Och den här studentpastorns korta predikan, den är sund, den är biblisk, den är teologisk rätt. Men alltså, den är inte speciell på något vis. Alltså, det finns inget som häpnadsväckande, varken i hans sätt att framträda och tala eller det han säger. Förstår man rätt? Det är inget speciellt som han säger i den bemärkelsen. Och när han har delat sitt budskap, knappt 15 minuter, så välkomnar han fram lovsångsteamet. 4 ungdomar. En kille sätter sig vid pianot. 3 personer som sjunger. Och så börjar de sjunga den här sentida välkända lovsången The Goodness of God, din godhet, du har alltid varit trofast. Och det är en vanlig lovsångsstund. Inte heller det som extraordinärt på något vis. Men efter ett tag så händer någonting. Människor som var där på plats det tillfället har beskrivit det som att det gick inte att sluta tillbe. Det gick inte. Det gick inte att sluta tillbe Herren och be och lovsjunga. En kollektiv upplevelse i lokalen. Den gemensamma upplevelsen var att alltså, det uppstår en närvaro i rummet, en rörelse. Och det gick inte att sluta lovsjunga Gud. Många ville inte lämna lokalen och vissa gjorde inte det heller. En del studenter, de övernattade uppe på läktarna, sov på bänkarna. Uppe på de, det var som läktare runt sådär. De ville inte lämna lokalen. Ett vittnesbörd från en student som var med på samlingen. Han sa så här att han efter ett tag så lämnade han lokalen för att vara med på nästa lektion. För alltså det här var ju en vanlig skoldag. Det var ju lektioner som vanligt inplanerade. Så efter ett tag så lämnar han lokalen och går till sitt klassrum och så är han med på en lektion. Och när lektionen var klar så gick han tillbaks till gudstjänstlokalen. Och jag citerar honom. Han sa så här: den friden som fanns i rummet när jag kom in, den går inte att förklara. Och han och ett par kompisar, de började gå runt de olika
klassrummen och knackade på mitt under pågående lektioner och sa: väckelsen är här. Och det här skeendet på universitetet, den här rörelsen, den pågick i drygt 2 veckor. Och skolledningen gav eleverna tillåtelse, de fick gå fram och tillbaks mellan gudstjänstlokalen och klassrummen. De elever som hellre ville stanna kvar i gudstjänstlokalen, de fick tillåtelse till det och instruktioner hur de skulle kunna fortsätta sitt skolarbete därifrån. Vad gör man? Vad gör man när Gud bara helt oväntat griper in? Och alla som var där och upplevde det här på plats så säger i princip samma sak. Det här kom väldigt oväntat. Det fanns inga så här mänskliga strävanden som någon kunde peka på och hävde: ja, men du förstår, vi hade gjort si eller så innan, och då svarar Gud med väckelse. Alltså nej, det fanns inget sånt att kunna peka på. Det kom oväntat, var vittnesbördet. Gud ville komma med sin ande och beröra det här sammanhanget under en tid. Och det gjorde han. När jag vill göra något, säger Herren, vem kan då hindra det? Vad jag beslutat, utför jag. Den här rörelsen som uppstod på Ashbury-universitetet så är inget annat än ett uttryck för Guds nåd. Gud stod bakom rörelsen, han orsakade den för att han i sin nåd ville göra det. Jag hinner ju naturligtvis inte gå in på allt när vi talar om väckelse idag, självfallet inte. Dennis var inne på väckelsevågor. Man kan ju tro att vi har pratat om med varann, men det har vi inte. Och nu tänkte jag, vet, ibland så ja, du var på väg att börja ta min predikan helt enkelt. Men ja, det är väl bara ett bevis på att det är någon som har koll uppifrån. En väckelsevåg. Det beskrivs, när vi pratar om väckelse så använder vi ofta det uttrycket. En väckelsevåg. Och i det här exemplet, till exempel då med det här universitetet i USA, så är det ett tydligt exempel på det. För den här närvaron, den här rörelsen, den har inte alltid funnits där. 7 februari, då upplevde dagen innan den här samlingen, då upplevde människor som firade gudstjänst som de gör varje dag på campus, då upplevde människor inte den här närvaron i rummet. Men efter den 8 februari, då. Och den dröjde sig kvar i lite mer än 2 veckor, den här upplevelsen i rummet. Och studerar vi väckelsehistoria så ser vi ändå samma mönster överallt. Precis som Dennis redan var inne på. Alltså väckelsen, den börjar vid ett tillfälle. Och så håller den på olika lång tid. Men väckelseskeendet har också alltid efterhand ändå avtagit på något vis. Konstant väckelse verkar som inte var heller Guds modell. Annars så tänker jag att vi skulle se det betydligt mer ute över jorden. Väckelse så är, menar nog, och förblir något av ett mysterium. Vi kan inte helt och hållet förstå varför det händer, eller varför det händer där och så vidare. Vi får luta oss mot att Gud har koll. Och därför tänker jag att ordet väckelsevåg just är ett bra sätt att beskriva det. För när det blir väckelse på en plats så påminner det om en våg som kommer. Vågen kommer och den går inte att producera fram i egen kraft med mänsklig förmåga. Den kommer i sin fulla kraft, den går inte att stoppa och efter ett tag så ebbar den ut.
Jag tyckte det var en härlig bild, det ser härligt ut. Jag vet inte om några av er som har testat på att surfa någon gång. Kanske inte jättevanligt i våra trakter där vi bor. Men alltså ändå jag tänker den här bilden på ett gäng surfare som hänger på stranden. Och sen så förstår de, så ser de aningar, de hör och de tittar ut över vattnet och nu fattar de. Nu är the perfect wave på väg in. Nu är den stora vågen på väg in. Så tar de sina surfingbräda, kastar sig på magen på dem och paddlar ut. Och så inväntar de tills vågen kommer. Och sen så ställer de sig upp och så surfar de med. Och låter vågen göra jobbet. På liknande sätt så tänker jag också att vi kan förklara för att kyrkan också ska vara förberedd när väckelsen kommer och surfa med. Var följsamma när Gud väljer att verka på ett särskilt sätt. Har det hänt i Sverige förut? Ja. Kommer det att hända i Sverige igen? Ja. Ser vi några tecken på det här idag? Kan vi ana att något är på gång? Absolut. Under de senaste åren så har kristenheten i Sverige nåtts av, senaste året här nu kanske framför allt, av flera rapporter hur Gud på ett särskilt sätt verkar bland människor som har varit involverade i nyandlighet, New Age. Och som har, Gud har sökt upp och frälst många människor som har varit inne i den svängen. Det finns flera olika vittnesbörd om det här i media. Och bland annat det här så tänkte jag skulle vilja prata med Marie om. Så välkommen fram så ska vi prata lite tillsammans om det här. Vi tar varsin stol och slår oss ner. Så, härligt att du ville vara med idag, Marie. Tack. Alla som är här så vet ju inte vem du är. Så skulle du bara lite kort berätta vem är du? Ja, jag heter Marie Appelborg och jag är uppvuxen här i Oskarshamn. Jag är utifrån Rödsle och mina föräldrar, Lars-Erik och Ulla Appelborg, var lärare på Rödsleskolan. Så jag är enda barn och lärarbarn med vad det innebär. Så många av er känner igen mig. Och en del har till och med haft min mamma i skolan. Hon var lågstadielärare. Pappa var på speciallärare. Och ja, jag var med i Svenska kyrkans scouter, Ansgars, hela min uppväxt. Och där var väl det en start på min tro på sätt och vis. Det var inte så att man där talade om att man blev frälst eller så här, men det fanns hela tiden en Guds närvaro och så. Vi var inte så att vi gick till kyrkan på något, var inte religiös eller så, men det fanns liksom en sån där grundtro att, ja, jag tror till och med pappa hade velat bli pastor eller präst eller något när han var tonåring, men han blev lärare istället. Så att jag är uppvuxen där och blev frälst som 16-17-åring. Och då var det en fantastisk ungdomsrörelse i hela Oskarshamn, mycket ekumenik. Alla var med åt alla håll och kanter och det var jättemycket körer och bönegrupper och mycket sånt. Så att när jag väl kom in där så var ju det fantastiskt. Sen utbildade jag mig till förskollärare och mötte mina barns pappa, Mats Bergman, som ni känner väl här. Och vi var gifta till 97. Så det blev en uppslitande skilsmässa som gjorde att jag
blev sårad och förtvivlad och försvann iväg från kyrkan. Men min tro har jag behållit. Så att jag hade min tro på Gud, men jag kunde inte röra mig i några kristna sammanhang längre. Så det är den delen. Ja, det är ju så för oss alla på olika sätt att livet blir ju verkligen inte som alltid som vi har tänkt. Och vi får gå igenom tuffa saker och saker som känns jobbigt. Men livet går vidare och du vidareutbildar dig sen i livet. Och där så har du sagt vet att du kom i kontakt med för första gången kanske då med den nyanliga världen. Kan du berätta lite vad det var som hände där? Ja, jag är ju pedagog då och har ju alltid varit intresserad av skapande och måla och sådana här saker. Och har ju gjort det i mitt jobb. Men så fortsatte jag med en utbildning som heter symbolpedagogik. Och jag gick ju många andra kurser också, men det var en av dem. Och det här var 2004 och under den här tiden så började det bli mer och mer miljömedvetenhet överallt. Och man talade om moder jord, inte för att man dyrkade någon kvinna och gud eller så, utan mer som en symbol för att vi skulle vara rädda om jorden och miljön. Och i och med det här så började komma just det här att man vände sig till naturen och djur och mycket sånt. Och så den här utbildningen handlar egentligen om att hitta många olika språk för att jobba med barn och ungdomar. Och, så det var allt från präster till sjuksköterskor och diakoner som gick den här utbildningen. Så det var inte inriktat på något nyanligt. Det var bara att där börjar man med meditation och man visualiseringar och man talar om änglar och alla möjliga våra inre symboler. Så att det var början och där möter jag första gången flera stycken som säger att de regelbundet går till ett medium. Och det var inga onda, hemska människor, utan det var vanliga. Det var en kvinna som jobbade på en konditori eller något sånt där. Och hon var med på kursen. Så det var inga mörka, hemska saker, utan det smygs in lite överallt. Och jag blev jättesnopen. Oj, kan man göra det? Jaha. Och så fortsatte det. Och sen fortsatte det här och blev mer och mer olika saker för min del. Det var inte att jag köpte det här eller trodde på det eller någonting, utan det kom successivt. Och genom att det var människor som ville väl, de höll på med healing. Alltså man la på händerna på människor och använde liksom, och kallade på sina änglar, som man sa då. Så här. Det var mycket, mycket olika saker och jag gick längre och längre i det här. Och har nu i år så är det 20 år sedan jag började. Och det är 1,5 år sedan allting vände. Upplever du att även om du som du säger, du gick mer och mer in i det här och olika saker och testade. Upplever du att Gud var med dig? Jag ska inte säga att jag från början så sa jag väl att men jag hade ju min tro på Gud, men att jag lade till små grejer allt eftersom. Och jag menar, vi talar ju om änglar i kyrkan och så här, men då blir det som att änglarna är istället för Jesus. Änglarna har stor makt. Änglarna, man kan ha dem som sina hjälpare och skyddsänglar och allting. Det blir liksom en egen religion runt änglar bara. Sen har vi naturen då söker man liksom råd och ledning i naturen, vad man ser. Och det är också snällt och gott, man är ute och rör sig. Det är inga hemska människor som håller på med något otäckt direkt, utan det är bara man går vilse. Man vill väl, men man går så vilse. Och sen finns ju naturligtvis mörka krafter bakom som drar iväg. Men från början är det inte att här kommer en otäck människa och att det är spännande, utan det är verkligen snälla fina saker som man lockas in i. Men du nämnde som sagt 20 år så blev det en resa in i det, men för 1,5 år sedan så tog ditt liv en annan väg, en annan riktning. Vad var det som hände? Ja, det här är så fantastiskt. Jag skulle kunna
prata hur länge som helst om alltihopa det här. Jag hade då varit förtvivlad och vilse, och det hade varit jättetufft. Ingenting hade riktigt blivit som med någonting. Jag kan säga så här, jag tackar Gud för att jag inte lyckades med inom någonting av det här nyanliga. Många har kurser och verksamheter och kan leva, alltså förtjäna sitt levebröd på de här, inom det här, både okulta och nyanliga, och det går jättebra för dem. Och tack och lov så gjorde det inte det för mig, utan jag jobbade på med mitt vanliga. Jag jobbade som pedagog och hade varit sjukskriven några gånger, och det var kämpigt på alla möjliga vis. Och jag har också till på köpet, men jag under de här åren haft flera olika relationer. Jag har gått in i fullständigt övertygad om att det här blir det bästa. Och så har de lämnat mig eller tagit till flaskan eller till och med dött. En man dog väldigt snabbt. Och det här är så här traumagrejer som man inte knappt överlever. Så på det viset har Gud verkligen varit med mig. Men då, vintern 22, så sitter jag i mitt lilla hus. Jag har bott i ett hus uppe i Misterhult, i ett eget hus som jag köpte i samband med att min pappa gick bort. Och det har jag haft i 10 år. Där sitter jag, och jag har en vän som bor tillfälligt hos mig som bara behövde det. Och vi har suttit och ätit middag, och vi satt och tittade på väldigt mycket. Man tittar på YouTube-klipp och man lyssnar på olika musik och mycket olika saker. Och efter en middag så sitter jag uppkrupen i soffan, november, december där, och lyssnar på någonting själv. Och så kommer det upp ett klipp från en man som heter Daniel Trukulja, som har varit i det nyanliga. Och just han är inte det viktigaste, utan det är bara en, som jag upplever, helt en slumpmässig grej som bara kommer upp i mitt Facebookflöde. Och när jag lyssnar på honom så är det så starkt, för han blir frälst. Han får ett starkt möte med Jesus, och han har ingen bakgrund i någon, varken kyrkan eller någonting annat. Och när jag lyssnar på det här så är det som ordagrant. Jag är, kan, alltså, se framför en liten flicka som är 4-5 år, totalt sönderslagen, hungrig, vilsen, helt slut liksom. Och så kommer Gud i form av, jag kan ju säga att det är Jesus, men det var som en fadersgestalt som säger: nu går vi hem. Mm. Och bara lyfter upp mig och bär mig. Mm. Och jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning om att det var möjligt. Jag trodde inte att, jag visste så väl, ja, men jag är en avfälling, så det var inte någon idé överhuvudtaget att söka Gud. Han bär mig, och jag gråter och gråter och gråter. Jag grät säkert i flera veckor till och från. Jag kunde inte fatta att det var sant. Allt jag har varit med om, allt jag har gjort, dåliga val, allt annat. Och det är fullständig kärlek och bara förlåtelse. Ingenting, alltså det går inte att beskriva. Uppe på det några, kanske någon vecka senare eller några dagar. Alltså, hela den där vintern var helt fantastisk, men också hopblandad när det sker. Då har jag stått och diskat vid min diskbänk i det här lilla huset. Och det har stått en flaska med pyttelite gammalt saft. Det syns inte ens att det är kvar i. Och jag går ifrån, har diskat klart. Bredvid står en tom tomatkrosspaket i papp. I höjd med där jag har stått. Och jag går in i mitt sovrum och grejar med någonting. Och så hör jag en explosion, som att fönstren exploderar i hela huset stort sett. Det låter så högt. Då har den här flaskan exploderat. Det ligger glas i 3 rum runt omkring köket åt alla håll. Och genom den här tomatförpackningen så är det en sån här lång skärva som hade träffat mig här om jag hade stått där. Jag hade Guds beskydd, men det var någon som inte ville att jag skulle uppleva det. Så att jag var aldrig rädd, aldrig någonsin. Jag har inte varit rädd under de här galna åren heller. För varje gång jag kom hem från någonting så tackade jag Gud att jag var hel och välbehållen hemma. Så han har på något vis bevarat mig under hela tiden, fram tills han hämtat tillbaka mig.
En stor fråga, Mary, men vad betyder Guds nåd för dig? Ja, jag tror inte vi kan förstå den. Den är så stor. Den är så mycket, mycket större än vad vi kan fatta. För det, vi tänker att det är regler och hur vi ska, ja, hur vi måste förhålla oss och allting. Det är självklart att vi ska vara goda och kärleksfulla och göra allt gott vi kan. Men Gud ser våra hjärtan. Han ser våra hjärtan. Han dömer inte. Inte på det vis som vi dömer, varken oss själva eller hur vi dömer varandra. Jag har under den här första då, vintern, lyssnat på så mycket vittnesbörd från människor från det nyanliga. Det är många, många tusen som har kommit till tro. Så väckelsen är redan här. Det är bara att kanske i kyrkans sfär så hör man inte om det. För att många, många av de här nyanliga, vi höll ihop och fick undervisning, inte av varandra utan av duktiga förkunnare och pastorer och sånt. Och det tog ju ett tag innan man hittade ut i församlingar, men det finns flera olika som har tagit emot folk. Men att det här sker verkligen, det sker nu. Och det, de som kommer från det nyanliga, de är redan vakna, de är sökande. Det som är faran i samhället är egentligen alla de som tror att de inte behöver. För de som är nyanliga, de söker efter det gudomliga. Och de har provat att alla självhjälpsgrejer, att meditera själv, att träna, att göra yoga, att göra massa olika övningar. Det hjälper inte. Det ger ingen frid, det ger ingen räddning överhuvudtaget. Medan Jesus har allt. Det är liksom frid och kärlek. Du kan förlåta dig själv, du läker. Du kan, alltså du bemöter andra människor och då har du någonting att ösa ur för att du blir hela tiden påfylld. Så att det är så jag är bara ett bevis på att Gud är så god. Jag kunde lika gärna suttit som en knarkare i fängelse eller vad som helst, för jag vet ju precis vad jag har gjort för fel val och jag vet precis hur stor nåden är. Stort tack, Marie, för att du ville dela det här. Innan du går och sätter dig så vill vi gärna be för dig, och jag menar, du har ett fantastiskt vittnesbörd och människor har redan fått bli berörda av det du säger, men vi ber att Gud bara öppnar nya dörrar framöver, att du ska få vara till välsignelse för många människor. Så vi sträcker ut händerna mot Marie, så ber vi för henne om Guds välsignelse. Tack, Jesus, Herre, att du bara för allt det goda du har gjort i Maries liv, Herre, hur du har mött henne och visat din nåd på olika sätt, Herre. Tack för det hon redan har fått betyder för många människor, och vi ber om öppna dörrar. Du bereder mark för henne, du öppnar sammanhang och människors hjärtan, Herre, till att hon får dela godheten, kärleken, nåden, Herre, som hon har fått uppleva från dig. Och precis som också att det vi har fått som gåva, det får vi ge vidare som en gåva till andra. Välsigna henne och beskydda och bevara henne från allt ont. Led henne på din stig för ditt namns skull, Jesus. Amen. Amen. Tack så mycket. Jag skulle bara vilja säga en liten sak till. Jag tror inte att han är här, men, eller hon är här, och inte sonen heller. Marianne Karlsson, som har varit en viktig del, har funnits här i församlingen. Hon har varit en otroligt viktig person för mig. Vi träffades på jobb första gången 1986 och har känt varandra sedan dess. Och under alla dessa 20 år när jag har varit ute i vilse i pannkakan åt alla håll som går, har hon aldrig någonsin varken fördömt eller förebrått mig eller härjat med mig. Alltid funnits. Hon är den bästa förebild man kan tänka sig. Hon har haft mig i bön och hon har fikat med mig. Vi har ätit mat, vi har gjort utflykter ihop. Hon har aldrig någonsin sett mig som att jag var fel. Alltså hon har funnits där med sin kärlek och sin vänskap. Och det är ett föredöme, kan jag säga. Så jag hoppas att hon, Andreas, var med när jag vittnade i Hamnkyrkan. Men jag tror inte att han kanske hör där sen. Och jag ska bara säga det. Så sådana människor är ovärderliga. Hur man bemöter sina syskon. Jag vill avsluta, som jag sa, med att dela åtminstone en grej på hur vi kan förbereda oss som kyrka, församling och enskilda kristna på väckelsen som kommer. För den kommer att komma.
Vet att förbereda sig oavsett vad det handlar om, det är alltid bra. Om man har tänkt till och är förberedd på förhand på vad som ska komma, då kan man ta hand om situationen så mycket enklare när den kommer. Jag vet att jag berört det här vid något tillfälle, men jag gör det en gång till. För jag tror att det finns, jag upplever som att det finns, jag har funnits med i väckelse kristna sammanhang en stor del av livet. Och jag har hört det här på olika sätt i olika sammanhang. En lite så här felaktig uppfattning är att när väckelsen kommer, då blir det bara härligt, lätt och bekymmersfritt. En slags som tro på att allting kommer att gå av sig själv när det blir väckelse. Och mycket kommer ju att gå så mycket lättare. Mycket kommer att vara så mycket roligare och så mycket härligare. Men det är inte hela sanningen. När det blir en rörelse så brukar det också bli lite rörigt. Det har hänt varenda gång. I alla väckelser. Jag tror det kommer att hända framöver också. För alltså, alla människor på alla håll och kanter är ofullkomliga. Därav. Det går aldrig friktionsfritt. Det går aldrig helt lätt. Människor, ja, vi behöver bara gå till oss själva så kan vi tänka och inse ganska snabbt att vi inte är fullkomliga. Och det här är ingen katastrof. Om det uppstår lite turbulens, det är värt det. Det är värt det. Det brukar ordna till sig. Och finns det mogna, ansvarstagande kristna som vågar stötta och korrigera, ja, men då finns det alla förutsättningar till att väckelsen kan bara få bidra med det som Gud vill. Vi ska vara förberedda på att väckelsen kommer att komma i Sverige. Det kommer att ske på nytt. Och vi ser som sagt redan nu förstlingsfrukten av det. Härligt vittnesbörd Marie och så sant. Vi vet mycket, mycket av det som händer inom den nyandliga världen med människor som har mött Jesus. Det får vi reda på, men det finns mycket också som vi ännu inte, som sker i det fördolda. Men som det är en större våg som är på gång. Vi har bara sett början av den här rörelsen. En annan grupp som där vi delvis också ser att Gud redan har börjat verka och har gjort det ett tag är bland de gängkriminella i Sverige. Och även här så får vi tro att Gud kommer och vill sända en genomgående väckelse. Bland de här ungdomarna, det är många gånger unga killar. Han vill befria människor från destruktivitet och hat och fylla dem med kärlek och frid istället. Från mörker till ljus. Amen, låt det ske. Jag sa innan att jag ska upplåta de sista 5 minuterna av predikan till Birger Skoglund. Och det ska jag göra. Han finns inte här, men han finns med på video. Och han delar en kort vittnesbörd i ett sammanhang i en pingstkyrka, Töcksfors tror jag det är. En profetisk syn som han upplever att han har fått om väckelse över Norden. Så jag tänkte att vi avslutar med att titta på den och ta del av det budskapet. Och jag vill bara påminna om vad Bibeln säger när det kommer till profetisk tal, profetiska syner, så är Bibeln tydlig. Förakta inga profetior, men pröva allt och behåll det som är gott. Vi kör nu. För lång tid för oss som andra faktiskt, så hade jag förmånen att resa i Norge. Och jag har lyft fram det här överallt, därför att Gud har rört i mitt hjärta sagt att nu är tiden inne för en total omvändning för Nordens 4 länder. Alltså det är så spännande. När vi var där i Norge så grep Gud ett tag i mitt hjärta igen. Och det hände någonting fantastiskt. Plötsligt i det lilla enkla bönmötet. 12 stycken, tror jag det var, 10 eller 12, samlade en morgonstund.
där borta i den där norska staden uppe i Nord-Norge. Och Gud visade mig en vision över Nordens fina länder. Det var helt fantastiskt. Jag såg hur ungdomar, som vi idag är rädda för nästan, unga människor med vapen i hand, med en kulsprutepistol eller en vanlig pistol eller kniv i näven, går till angrepp. Det är till och med 12-åringar begår våldsbrott. Plötsligt så ser jag dessa ungdomar i en märklig vision. De lyfter sina armar upp i luften. Vapnen har de i näven. Och jag tänkte, nu blir det blodbad. Men inte. Plötsligt faller Guds ande över ungdomarna. Handen veknar. Vapnen ramlar ur nävarna. Kniven dansar i backen. Och jag ser de tatuerade armarna lyftas upp i luften. Och så hör jag plötsligt en lovsång. Jag hör dem sjunga: han frälste mig. Han frälste mig när allting hopplöst var. Jesus frälste mig. Jag såg hur de blev befriade. Hur de gick runt och bad med sina kompisar. Och hur den ena efter den andra blev löst. Och så flyttas jag in i den rika världen. Och ser människor som bara tar emot Jesus överallt. Rätt vad det är jag inne i slotten och ser våra kungafamiljer, vi som har kungar. Så ser jag att somliga av dem böjer sina knän och ropar till Jesus om frälsning. Alltså Herre, ja, jag såg en sak till. Plötsligt flyttades jag in i de olika ländernas beskickningar. Där sitter diplomaterna och skriver. Skriver hem till sina länder. Det är något mycket märkligt som sker i länderna i Norden. Folk börjar söka Gud. Det är en religiös väckelse på gång. Och vi vet inte var detta kommer att sluta. Och så skriver de hem och berättar om förändring. Vet du, så säger jag till Herren när jag är utmattad, tänker efter, är jag tillräckligt gripen av dig? Är jag fångad av din kärlek? Så säger Herren, det visar sig. När du berättar det här så kommer det att skapa hopp. På den ena platsen efter den andra. Halleluja. Jesus, vi tackar dig för den nåd, Herre, som du har visat oss var och en. För nåden som är verksam, Herre, än idag. Tack att vi, när vi upplever godhet, när vi upplever välsignelse, Herre, så är det ett uttryck för din nåd och din kärlek. Det som ligger på ditt hjärta, Herre, för Sverige, för framtiden som ligger och väntar. Vi vill bara stämma in, Herre, låt din vilja få ske. Kom inte bland oss, Herre, på det sätt som du vill. Inte som vi vill. I Jesu namn. Amen.
Nu ska vi gå in i slutdelen av den här gudstjänstdelen. Vi har suttit en stund. Vi ska sjunga två sånger tillsammans. Så att den som känner att man vill stå gör gärna det. Och den som vill fortsätta att sitta får ju naturligtvis göra så. Vi ska då börja med att sjunga Det enda som bär. Det enda som bär när allt i gammalt faltar, det bär om sorg och förvandling. All jordens dröm växer av blastens våldar, när de sista sår hos Gud i världen. Det enda jag vet, Jesu blod. Här i nattvarden. Vi ska göra oss redo för den. Och under tiden så sjunger vi och ni tillsammans. Vi delar det bröd, alltså nummer 75.
Vi får fira nattvard ännu en gång. Jesu egen måltid som han inrättade. En måltid där Jesus själv är i centrum, som han har lovat. Varje gång ni gör det, varje gång det sker, så är jag mitt ibland er. Och det är en inbjudan att när vi kommer fram och tar del av gåvorna, då möter han oss. Det han lovat. Det finns löften om liv och läkedom som finns hos honom när vi tar del av Herrens måltid. Nådens bord är ett uttryck som vi ibland använder när vi bjuder in till att få ta del av nattvarden. Och det är ett bra uttryck. Det är ett rätt uttryck. Det finns kanske inte alla bord som du och jag alltid är välkomna till. Går man på en restaurang till exempel, så är det inte en ovanlig syn att mötas av reserverat. Och då förstår man, dit är jag just då inte välkommen. I vissa sammanhang så finns det till och med så kallade VIP-rum. Och står ditt namn inte på den listan, så behöver du inte ens bekymra dig att ens komma i närheten av det. Men vet Jesus, den viktigaste VIP, den viktigaste personen som finns, han bjuder in dig alltid. Du är alltid välkommen till honom och det han delar. Alltid. Och den som våran bön och våran önskan för hela den här gudstjänsten idag har varit det att Guds nåd ska få bli tydligt i allt som sägs och delas. Och det här är ytterligare ett uttryck för det. Det här är en nådens måltid. Det här är en försoningens och förlåtelsens måltid som vi delar med varann. Och eftersom Jesus har gett sitt liv och tagit all synd på sig genom sin död, eftersom livet som han har finns tillgängligt för oss genom sin uppståndelse, så är det också att vi för våran del, innan vi kommer fram och tar del av den oerhörda nåd och den kärlek som han har förberett för oss, lämnar ifrån oss, ifall vi är medvetna om att det kan finnas något i denna stund i mitt eget liv som inte är som det skulle. Om det finns någon form av oförsonlighet i hjärtat, om det finns obekänd synd, så är det här tillfället innan vi tar del av gåvorna till att få lämna det hos Jesus och ta emot hans nåd och förlåtelse. Vi ber. Tack Herre för att du har hört varje persons bön i det här rummet. Den som har bett dig om förlåtelse för någonting eller lämnat en börda hos dig. Du har tagit emot bördan. Du har tagit emot bekännelsen. Ditt ord säger om vi bekänner våra synder, så är du trofast och rättfärdig. Så då förlåter du oss synderna och då renar du oss ifrån all orättfärdighet. Du är förlåten i namnet Jesus Kristus. Tack Jesus. Jag läser instiftelseorden ifrån Första Korinthierbrevet 11, kapitel 23-26. Den natten då Herren Jesus blev förrådd, tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa: detta är min kropp som offras för er. Gör detta för att minnas mig. Likaså tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. För varje gång som ni äter det brödet och dricker den bägaren, så förkunnar ni Herrens död till dess han kommer. Tack Jesus för den här nåden. Tack för det här tillfället. Tack för den här dagen som vi får ta emot som en gåva, Herre. Tack för att du är livet för oss. Du är sanningen för oss. Du är våran väg, våran framtid.
Tack att vi får möta dig och du möter de behov som finns i våra liv på ett mäktigt sätt som bara du kan. Tack för den nåden, Herre. Tack för den kärleken. Och nu ber vi att du kommer med din heliga ande över dessa gåvor och förvandlar dem i enlighet med din egen vilja. I Jesu namn. Amen. Bägaren som vi välsignar, så det ger oss gemenskap med Kristi blod. Och brödet som vi bryter, så ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän vi är många, en enda kropp, för vi får alla del av ett och samma bröd. Amen. Brödet är glutenfritt, vinet är alkoholfritt. Allting är förberett. Välkommen fram och ta emot gåvorna. Herre, vi tackar dig för de som har uttryckt sina böneämnen på olika sätt. De som har uttryckt sitt hjärta, Herre, som ber om hjälp till dig. Som vänder sig till dig, Herre, med sin nöd, med sin tacksamhet. Med sina frågor, Herre. Du är den som möter alla våra behov på ett underbart sätt i Kristus Jesus. Tack att du verkar. Vi ber om din helige andes verkan, Herre, och vidrörande i varje livsomständighet som finns representerad. Och som sitter med i bänkarna den här stunden. Tack för att du vidrör, du helar, du upprättar och stärker, Herre. Tack för din inneslutande nåd. I Jesu namn. Amen. Önskar du personlig förbön, så kommer det finnas förebedjare här uppe på läktaren efter gudstjänstens slut, så är du välkommen, så kommer det att finnas en broder eller syster som gärna ber för dig. Så, nu förstår jag. Nu ska vi se om jag hörs ljud. Har vi också haft en nu sugen efter lite kaffe? Och vi är snart där. Nu ska vi avsluta den här delen med att stå upp och vi sjunger välsignelsen. Välsignelse som vi får del av. Amen. Tack för idag. Tack för att ni mötte upp.
Jag önskar er Guds rika välsignelse och frid och väl möte igen. Tack. Välsignelse från ovan, Gud välsigna dig. Genom livets alla skiften vill han bära dig. I allting som du möter går han nära dig. Med välsignelse från ovan,